Tja, är på väg ner mot stan nu och ska försöka spela in min första raid. Uppdateringen har varit ute nu ett par dagar. Helvete. Uppdateringen har varit ute nu ett par dagar och jag har fått känna på lite gym battles och raids. Men inte hunnit riktigt spela in någon med i action utan bara spelat in skärmen. Det är en tier 4 raid som kommer klickas 21.08. Så jag har typ en halvtimme på mig att ta mig ner till stan. Ja, jag vet inte riktigt vad som kommer klickas. Hoppas framförallt på en Blastoise, för då har spanat ett par Blastoise nu de senaste gångerna medan jag har varit på jobb. Däremot så har jag inte fått ta del av det helt enkelt. Men förhoppningsvis nu. På vägen ner kommer jag stanna in något gym. Något liknande. Kläcka lite ägg. Fånga lite Pokémon. En Magnemite eller två. Det är väl inte det som Landskrona erbjuder för tillfället. Men raids, skitkul. Vi har fixat i ordning en Discord-grupp till Landskrona och folk älskar det. Det har, tror vi som max har varit 16 pers. Och tagit ner någon Tyranitar. Och fångat såklart. Det har varit riktigt, riktigt kul. Och det är, så länge de håller det här igång och kanske byter ut raidbossar med tiden, så det inte alltid är samma, för det är fortfarande ingen till exempel Gyarados som man kan fånga. Eller så, utan nu är det Magikarp. Men med tiden så hoppas jag ju att när jag inte byter ut bossarna, det rullar runt, folk får uppgradera sina Pokémon och i sinom tid får vi kanske se legendarer. 5 km sig. 50. Det är, de fan har ju blivit en rätt så bra defender. Om man kan få en bra. Kan aldrig få en bra. Ja, det är till 5 km sig. Ännu en 50. Hoppas på att den är bra då. Amaze attack. Excellent. Gick nyss igenom kyrkogården nummer 2, den gamla kyrkogården. Och nu så fick jag upp timern från raiden som jag är på väg mot. Och här har vi, Magikarp. 21.08, en tier 4 raid som kommer spana på Rådhustorget. Förhoppningsvis är det någonting kul. Jag hoppas på en Blastoise, men jag tar egentligen vad som helst. Och hoppas på att jag får charged eller... Och hoppas på att jag får ett hems helt enkelt. Så att jag kan fortsätta att förbättra mina Pokémon som jag redan har. För jag har haft väldigt, väldigt mycket otur med attackerna. Ännu en Magnemite såklart. Kommer det kul om Magnemite någon dag blir raidboss. Jag lovar folk i Landskrona kommer älska det. Fångad. När jag fångade Jigglypuff så tänkte jag faktiskt officiellt välkomna er till... Gym Rework. 0.67.1 gick live i torsdags kväll vid 22-tiden. Nu är det tisdag. Sen har det varit ute ett par dagar. Men det har varit ett par kul dagar. Jag redigerade klart min video som jag spelade in i torsdags förmiddag. Eller torsdags lunch egentligen var det. Så det kändes väldigt, väldigt motvilligt att ladda upp den, men det kändes också dumt att inte... Vad snart får en fågelskit på mig. Men samtidigt kändes det dumt att inte... Får vi lite ägg? Men samtidigt kändes det också dumt att inte ladda upp den, med tanke på att det var massa information som fortfarande är relevant. Däremot så är det ju lite felsägningar. Innan Gym Rework gick live så var det bland annat sagt att det skulle vara 100 coins per dag, men det sänkte Niantic strax. Det sänkte Niantic strax efter att det gick live till 50 coins per dag, och istället för att man fick en coin per timme på gym så får man nu en coin var 10 minut på gym. Många törsmet sig. Jag bara inkuberade alltihopa bara för att radera och rensa ur min äggbasket, min äggkorg. Ipom,
kommer få en utveckling i framtiden, så det är bara att spara candy. Få sig en bra iPom. Jag vet inte vad den andra heter. Han heter någonting. Ekans. En Charmander. Har ett par stycken 96% fortfarande in 100% i, och inte denna heller. Och där kom in, ja, så här kan det se ut till exempel när ens Pokémon kommer ut från gymmen. Och nu har jag redan samlat på mig mina 50 coin per dag, så jag får ringa idag. Det är många som har klagat över det här systemet. För de känner att de inte tjänar lika mycket coins och att man bara kan lägga en skit Pokémon på gymmen. Men ja, alla får ha sina egna åsikter, men jag tycker det här systemet är så mycket bättre. För nu får fler chansen att få coins från gymmen, samt att man faktiskt får ett gratis raidpass varenda dag. Så det är tekniskt sett 100 coins för raidpasset och sedan 50 coins för att välja fritt i butiken. Och det man ska tänka på också att det är gratis, det är verkligen ingenting som kostar, utan du får de här grejerna helt gratis från Niantic. Det enda de har gjort är att de har sänkt ner. De har bara sänkt från 100 coins till 50 coins. Och sen så har de också ändrat mekaniken. Så det är inte det att du kan plocka ut de här 50 coins när du har 5 gym. Utan du får dem med tiden. Så säg att du kanske bara lyckas hålla ett par gym några minuter, så får du ändå ett par coins. För det är en coin var 10 minut. Vidare till uppdateringen. Gymmen är live. De ser ut så här. Stora klot som bara maximerar. Och här ser vi då ett fullt instinktgym med 6 Pokémon och deras motivationsmätare, de här hjärtan som är uppe på. Det var det bland annat som jag snackade om i sista videon. Går man in på en Pokémon så kan man se då hur länge den har varit på gymmet, hur många bär den har fått och hur många battles den har vunnit. Den har vunnit 0, varit inne i 3 timmar och 31 minuter och fått 0 bär. Full motivationsmätare och inga Pokémon över 3000 i CP. Det är väldigt viktigt att inte lägga in Pokémon över 3000 i CP, för de kommer sänkas med 10% varje timme i motivation samt CP då som sänks. Jämfört med Pokémon som är under 3000, då sänks den bara 1% varje timme. När den når 0 i motivation så behöver någon bara gå förbi och slå till den lite nätt och sen så åker den ut i gymmet. De åker inte automatiskt ut i gymmet när den är på noll. När motivationen är på noll då. Trycker man på en knappen där nere så kommer man upp till fotoskivan, precis som alla Pokéstopp. Och sen så kan man gå till ett gym som har en raid som ska spana. Och då trycker man på ägget. Och här ser man då själva timern, hur lång tid det är kvar på ägget. Och det här är ett tier 4 ägg. Det är det högsta in-game för tillfället. Tier 5 är bara legendarer. Så om 5 minuter så kommer vi vara nere vid Rådhustorget. Och så kommer jag och de andra från vår Discord-grupp att samlas. Och förhoppningsvis ta ner bossen. Jag ska bara fortsätta ta ett par stopp. Detta stoppet bakom mig här nu har jag hållit på av den enkla anledningen till att jag vill se om man får 250 experience för att snurra ett stopp som man inte har snurrat på tidigare. Som ni ser här, de andra stoppen som jag har här är helt vanliga stopp. Medan det här stoppet här har en liten halo runt sig, en liten ring runt sig helt enkelt. Går in på den och snurrar så är det sagt att man ska få 250 i experience för att man snurrar stoppet för första gången. Jag fick 250 experience. Det här betyder att när du kommer till en ny stad så går du runt och snurrar på stopp. För att inte vara en fara för mig själv eller för trafiken där framme så kommer jag kolla vad som klicks här bakifrån och inte på plats. Så kan vi se mina live-reaktioner på en gång. Nu får vi se när glöder den. Och ut ur T4-ägget kommer en Tyranitar. Det var självklart. Så vi drar ner till Tyranitar och sen så tar vi och spelar in när våran lilla raidgrupp tar ner honom och förhoppningsvis fångar han. Alla hittills har fångat, så förmodligen så har jag jinxat mig redan nu och ni kommer rymma. Vi ses när vi är monstret. Här bakom oss spanar då en Tyranitar och gruppen har börjat samlas. Det är rätt många som vill ha Tyranitar helt enkelt.
Discord-gruppen har blivit informerad och vi är i alla fall 10-11 stycken nu. Och när som helst så kör vi igång fighten mot Tyranitar. Då ska vi in och köra mot Tyranitar. Och vi är ju som sagt ett par stycken här, jag tror det är 11-12 stycken. Sen så får vi se hur snabbt han går ner. Tyranitar är svag mot fighting, steel, fairy, alltså det är mycket Tyranitar svag mot. Så det är bara väldigt rakt egentligen. Jag backar upp med min massiva Dragonite, tar lite vatten också. Så får vi se reaktionerna på folk. Jag tror de flesta här har varit med i de föregående Tyranitar raidsen. Men vet, det kan finnas någon ny lycklig person som inte har fått Tyranitar sen innan. Och det har sett ut nu sen raids och gym rework har släppts. Det har exploderat. Ja. Vi är 11 spelare inne. Och bara för skojs skull så kan man gå in och kolla stats på de andra spelarna och se ungefär hur de ligger till. Hur många vinster de har vunnit, hur långt de har gått och egentligen rubbat. Nu kör vi mot Tyranitar. Och under Raidboss så ser man inte de här flasharna som man ser när man tar gymmar. När man tar gym. Så det gäller egentligen bara att tajma så gott man kan och akta sig för hans skada. Och den där missade jag ju såklart. Men det är bara att kötta, akta sig för Stonehenge som tog mig. Nu kör vi med min Steelix. Och det gäller som sagt att tajma allting rätt, lära sig bossarna, se hur de funkar. Och det är lite svårt nu när det är betastadiet fortfarande och allting laggar mot ohyggligt. Så massa olika Pokémon, massa olika personer och massa olika åldrar. Jättekul att se så mycket folk ute igen. Jag har ju inte varit ute så mycket folk samtidigt sen Pokémon Go lanserades. Och det är, jag har sett både här, Malmö och Lund är det fullt med folk överallt som kör raids tillsammans. Som skapar grupper som spelar tillsammans helt enkelt. Och nu spelar man tillsammans. Man sitter inte i små enskilda grupper och håller på lös. Tyranitar rökte ner, så får vi se vad den hamnar på. Den hamnar strax över 2000 i CP. 4 Rare Candy, 3 Golden Raspberries, 18 Revives och inga TMs. Det är TMs jag vill ha ju. Vi får se hur det gick. Valor gjorde mest skada och jag fick plus 1 på grund av skadan. 9 bollar. Så ska jag försöka fånga den också, så att det ser bra ut. En great. En great. Nej. Ja, 7 bollar kvar. Ingenting, hoppas på att jag får den här. Och man kan få critical catch på raidbossarna också. Fick jag tidigare på en Rhydon. Men det är nog sällsynt. Jag tror nog att jag kommer köra på Golden Raspberries de sista 3 bollarna. Mm. Fångad. Får se om han är något att ha också.
Iron Tail, Stone Edge, inga bra attacker, men de kan vi byta med våra fast TMs. Och Appraise, då är han Amaze, Attack, Defense. Det är en plus 95% där, så det är en helt okej trantar. Underbart. Gick det inte? Ja. Sista bollen där, man. Det blev en nice boll, det var inget vackert än. Nästa gång. Nästa. Har en Rapida som spanat här precis vid gymmet, men spelet ska bara ladda upp den igen. Så ska vi ta och se ifall vi kan fånga honom. Där kommer han. Fick en på 1825 till och med. Helvete. Var det någon sport? Det var den. Jag lyssnade inte så mycket. Så. En great ball. Great throw, menar jag. Ultra ball. Vi får se om han fångas och kommer han att ha. Ja. Första kastet. Och dåliga attacker. Amaze, HP. Ligger nu på 90% EUV-strecket. En helt okej Rapidash. Så, och så har vi Machamp där. Och så tar vi backups och Dragonite, så kör vi. Så som jag tipsat med en föregående video är att håll koll på flashen och dodga attackerna. Och där var han nere. Som sagt, dodgar hans flash, man ser när han flashar till där, så flyttar jag till vänster och sen så har lite is i magen för den kommer igen och så flyttar jag igen. Så jag bara kör på så här rinse and repeat runt tills han åker ner. Blissis, Gleam och Hyperbeam och allt de, och alla de andra attackerna är väldigt svåra att förutspå om man bara tittar på grafiken, utan kolla på flashen. Min Machamp har jag använt en sån här charge TM på, så att jag har fått en 100% attacker på honom och alla Blissey och Snorlax åker egentligen ner. Mycket, mycket lättare nu jämfört med vad de gjorde tidigare. Då hade jag bara min 96% Dragonite att ta till. Och nu går det ännu snabbare, för nu är vi två stycken som slåss på det här gymmet, så det... Men var som ett kämp, så han flyger ner rätt så snabbt. En liten bug som vi upptäckt nu är egentligen att lägger vi in Pokémon och inte står inne i lobbyn, så kan man inte lägga in, för den säger att gymmet är under attack. Så det vi gör nu är egentligen att vi hoppar in båda två i gymmet och får den här knappen aktiv för att välja en Pokémon. Och sen så kan vi börja lägga in Pokémon på gymmet. Annars så blir den ena ytan helt enkelt. Du är inne då? Eller är ni med alla? Strax. Jag är inne nu. Ja. Så nu är knappen aktiv och nu, så länge den är aktiv för allihopa, så är det bara att gå in och lägga in sina defenders. Och 100 extra i badge experience. Och sen så ska man såklart inte glömma att gå in och mata upp dem. För de förlorar alltid lite i sin motivation när man precis lägger in den. Och såklart gå och snurra stoppet. Och har du inte fått raid pass så kommer du få det från gymstoppen. Gött. Ni kan ta och njuta av utsikten här uppe medan jag och Jocka tar ner gymmet.
Jag fick mata honom. Har du gjort det? Ja. Ja, du matade ju din, så då går den genom din när jag tryckte på din. Ja. För den går inte till den som redan är mätt eller full, om man ska säga. Ja, okej. Okay. Utan den går ju till de som... Ja, så gör man nu så. Mm, okej. Okay. Mm. Så. Då pissar vi där.